sitter i den här B-finalen och fina poäng då också i distriktskampen. Lotten Sjödén för ett av Dalalagen och där bakom så spurtas det förneking för det heter Fredrik Dalarna också på andra platsen. Och Stockholm med Bilstedt kommer att bli trea, men då kommer Smålandsgrabben starkt där bakom. Håller Bilstedt undan? Jo då, det gör hon och så är mixlaget på fjärde plats. Femma kommer jämten här i dag att bli. Sexa hittar vi Östergötland. Och sjua blir då Västerbotten, tätt full av Ångermanland. Och här kommer nionde och tionde lag. Nia blir ännu ett mixlag då. Och tia blir Norrbotten. Där har ni de tio lagen i B-stafetten som avgjordes här nu alldeles nyss. Där Dalarna vinner dubbelt. I det segrande Dalalaget åkte Viktor Forsblom och Lotten Sjödén. Och hon fixar det så att värmländskorna och värmlänningarna i Värmlandsgruppen kammar hem fina 100 poäng här i sprintstafetten. Och Bohuslän-Dal tar förarna 88. Och jag tackar jag. Härligt kört av Madedon här på sista sträckan. Men Nilsson tar segern för Värmland. Plats då i sprintstafetten, mixlaget 54 med Olof Örebro och Maja Falk från Västergötland. Härligt, härligt. Och vem tar då fjärde platsen? Jo, det blir Ångermanland, hemmaklubben och Sara Nordstam i fyra. Femma och Sander Gran, Hälsingland. På sjätte plats hittar vi Västerbotten och då är det Hilda Långlöf som skär målningen där. Sjua då, ja det är en kamp på kniven om då mellan Dalarna och Östergötland. Det var nog fotofinish där. Vi får titta till det i listan alldeles strax. På nionde plats slutar Norrbotten och på tionde plats också det Norrbotten. Ja, det var tajt där. Den Värmland höll undan och vann. 10.56. Här gick Strömman. Det var snabbaste tiden. Det var enda tid under 11 minuter faktiskt idag. Värmlandslaget peppade till sig här i finalen och höll undan. Elfte lag blir Jämtland Härjedalen. Och här åker då Ida Jonsson in på den elfte platsen.